Vi fick glädjen att göra ett inredningsuppdrag för Högskolan Väst. Och när vi gör ett inredningsuppdrag så börjar vi alltid med vad finns det? Vad har vi att jobba med? Och en av anledningarna till varför vi fick äran att jobba med detta uppdraget är just på grund av vår erfarenhet kring återbruksfrågan. Så i det här projektet så började vi processen med att inventera det befintliga beståndet. Och ambitionen här var att återbruka så mycket som möjligt av Högskolan Västs befintliga möbler och istället utgå ifrån det som fanns och bygga vidare. Och här till exempel ser vi ett av hundratals återbrukade bord. När vi utformade inredningskonceptet så utgick vi dels ifrån våra befintliga möbler men också utifrån det nyligen inredda restaurang Västan som redan var färdigt i huset. Vi vill ju att den färdiga inredningen till slut ska vara en sömlös helhet så att allt hänger ihop. Men i inredningen så vill vi ha olika tyngdpunkter och olika känslor i lokalen så att det blir en behaglig miljö att vistas i. Och det som är härligt att jobba med återbruk på denna skalan, det är ju att möbler som kanske var utdömda i det förra livet får en helt annan kontext och ett helt nytt liv i det nya. Och det är också fantastiskt att få jobba med beställare som till exempel Högskolan Väst som själva också har väldigt höga återbruksambitioner. Inredningskonceptet bygger på det som vi gjorde för restaurang Västan men också utifrån det som vi skulle göra nytt. Och det nya har vi valt att ha 3 olika tyngdpunkter på olika känslor och vi har valt att kalla det här för jord, för luft och för grönska. Och de här 3 temanen har vi applicerat i lokalerna på lite olika ställen. Den grönskande delen har vi i kontorslandskapen. Det är där vi får ro att arbeta, det är där vi får energi, det är där vi får ett lugn att kunna fokusera. De mer luftiga miljöerna, det är de som vi har när vi träffar våra kollegor, det är de informella mötesplatserna. Det är de öppningarna i rumslayouten där vi möts. Och det är rent så, på samma sätt som i luften, i att man får frisk luft under vingarna, så är det ju när vi möter våra kollegor och får ny input och nya synsätt. Det är ju liksom mötesplatsen som då karaktäriseras av det blåa, av det luftiga, av att lyfta blicken och se längre. Jordtemat har vi valt att applicera på mötesrummen. Det är ju här som vi gemensamt möts för att jobba vidare i projekt och att gemensamt komma framåt. Jordtemat har ju till sin karaktär en mer omslutande känsla. Här har vi valt att ha mera åt rost och röd kulörer och en mer omslutande taktil känsla i materialen. I slutet av projektet så gjorde vi en klimatberäkning på slutresultatet och vi kom fram till att ungefär 40% av den totala inredningen är Högskolan Västs befintliga bestånd. Vi gjorde också en CO2-beräkning där vi har sparat cirka 50 ton CO2-ekvivalenter. Det är superhärligt att vara här i lokalerna. Det blir ju som vi har tänkt, men det blir ju ändå så mycket bättre. Det är ju något helt annat att vara här på plats och se hur ljuset sipprar in och hur de generösa fönsterpartierna bara liksom bjuder in ljuset in i inredningen. Och vi har den här siktlinjen igenom huskroppen här så man ser ifrån den ena sidan till den andra. Den delen är ju liksom svår att förutse. Och därför är det så härligt att vara här idag och se det slutgiltiga resultatet. Det vi är mest stolta över är att vi har lyckats skapa en väldigt fin helhet där gammalt möter nytt.